Chegou tudo full, galera, chegou full tio. Galera, que vai tomar. Eu descobri isso aí. Pode ser. Lot f of x. Ele come x apoi del tuo plus 3x. So, vor funcun er f of x. Ele come x apoi del tuo plus 3x. Vad skulle vi göra? Och bestäm f av 4. Det är den som vi ska göra. F av 4. Om vi ska använda den här nu då. Definitionen så har vi limes av f av 4. Och därmed h. Så tar vi f av 4. Dividerar med h. När h närmar sig 0. Vi skulle kunna räkna allting här nu då. På den här sidan. Och sen fortsätter vi där sen. Så jag ska räkna f av 4. Det är den som vi behöver. Så har vi 4 upphöjt till 2. Och därmed 3 multiplicerar med 4. Så har vi 16. Och därmed 12. Vad blir det då? 28. 16. Och därmed 12. 28. Är det sant? Ton plus 12, det är 28. Okej. Nu har vi f av 4 är därmed h. Är lika med 4. Nej, vad gör jag nu? Jo, jag har 4 är därmed h i kvadrat är därmed 3. Multiplicerar med 4 är därmed h. I parentes. Nu har vi 16. Addera med. Addera med 2. Multiplicera med 4h, så 8h. Kvadreringsregel. H upphöjt till 2. Jag tänker det därför att jag är lite förvirrad. 12 addera med 3h. Precis. Nu förenklar vi. Har vi 28 också. Addera med 11h. Därmed h upphöjt till 2. Den och den. Okej. Då är vi här nu då. Då är vi här. Då är vi. Om vi skulle förenkla ju också någonting. Enligt vår. Förenkla kvoten. Ställ upp kvoten också. F av 4. Därmed h. Så tar jag med f av 4. Dividera med h. Så har vi f av 4, den här då, allting där. Så har vi 28, och därmed 11h, och därmed h upphöjt till 2. Så tar jag med 28 där, dividerat med h. Den här blir 0. Så ska vi nu förenkla kvoten. Så har vi 11h, och därmed h upphöjt till 2, dividerat med h, det vill säga h. Multiplicerar med 11 och därmed h i parentes, det blir därmed h. Så om vi förenklar den, 11 och därmed h. Nu ska vi använda den här hela kvoten. Nu är den. Så har vi limes av 11 och därmed h. När h närmar sig 0. Så har vi 11 och därmed 0. Då blir vi 11. Så om vi svarar på de frågorna, ställ upp, det har vi gjort redan. Var är det? Här. Det här är vår A och B-frågor. Och sen då, låt H närma sig 0, så har vi 11. Det är svaret.